Vi har fått äran att jobba tillsammans med Monark Exercise och med deras nya lastcykel som står här bredvid oss. Den här cykeln som står här, det är vad vi kallar för en P2, det betyder prototyp 2. Så det är liksom en cykel som är mitt i utvecklingsskedet kan man säga. Det som vi har jobbat med i det här projektet är en cykel av cykeltypen Long John eller en tvåhjulig lastcykel med lastutrymme fram. Elcykel, en drivlina med en stark motor som är anpassad till just en lite tyngre lastcykel. När man jobbar med en cykel så är ergonomi väldigt viktigt. Dels så ska den vara lätthanterlig, det ska vara bra känsla, bra karaktär i cykeln. Men man ska också ha rätt ergonomi när man cyklar. Det här är ju en avvägd, sportig, layback position i ergonomin när man cyklar. Den här cykeln är konstruerad med en dubbelram. Det är för att utnyttja det elastiska stålet i en stark ram men som samtidigt är lite stötdämpande. Vad det gäller lådan så har vi jobbat med 2 lägen. Det här är en expanderbar låda som kan vara antingen lite bredare än det vi ser framför oss eller som just den här är mer kompakt läge. Lådan har ett dubbelgolv i det här utförandet så att vi har ett litet fack här där man kan ha förvaring och man kan till och med låsa facket om man vill ha värdesaker. Det här ryggstödet här ser lite grann ut som en schweizerost och anledningen till det är för att man ska kunna fästa in bälten för barn. Så man kan välja här om man vill ha 2 barn bredvid varandra eller 1 barn i mitten. Vi har ju kombinerat design och funktionalitet på många delar av cykeln. Bland annat har vi en dubbelram här i torpedväggen. Det är dels för att göra cykeln stark men också utrymme för förvaring av olika slag. På den här cykeln så har vi vad vi kallar för vajerstyrning. Vi har dubbla vajrar för säkerhet om en skulle gå av. Det gör också att vi får en väldigt tajt svängradie vilket är viktigt på en sån här stor lastcykel när man ska manövrera den in eller ut ur ett garage eller en parkering eller sådär. Vi har dubbla lyktor fram för bra belysning. För att saker och ting ska vara skyddade så har vi den här bumpern här framme, en liten båge. Det är också ett bra handtag när man ska flytta cykeln. Många lastcyklar har en oljedämpare här fram som tenderar att kosta mycket att serva eller byta ut. Så därför så har vi rationaliserat bort de här dyra dämparna och istället så har vi gått på det här stora framdäcket som ni ser. Det här däcket innehåller väldigt mycket luft som tar väldigt mycket dämpning. Man kan ha lite lägre tryck i däcket och det sväljer väldigt mycket ojämnheter som en trottoarkant eller ett potthål eller så vidare. Så det är anledningen till det här stora och ganska karaktäristiska framdäcket.